Välkomna till rapportkommentarer direkt. Nu står jag här med Sivers IMA vd Anders Storm. Varmt välkommen till studion. Ni släppte er kvartalsrapport i morse. Kan du beskriva de tre viktigaste händelserna under kvartalet? Ja, vi har ju ett väldigt spännande kvartal bakom oss när det gäller nya affärer. Vi har då signerat ett avtal med ett amerikanskt bolag som vi uttrycker som ett Fortune 100-företag. Mm-hmm. Där vi fick en förserieorder på 21,5 miljoner. Så att det är en liten order, men den är alltså stor indirekt så att säga för att vara en förserie. Det är liksom inte serieproduktion. Sen har vi också skapat ett partneravtal med ett holländskt bolag som heter Amplion som är världsledande inom basstationer och kretsar till det. Och där är ett avtal inom 5G där vi ska ta fram en krets tillsammans med dem för basstationer framöver till en specifik då stor telekomkund som vi jobbar tillsammans mot. Och den tredje delen som har varit väldigt viktigt då är att vi har säkrat så att säga vårat chip som vi startade arbete med för 3 år sedan som då blev prisat av IEEE här förra året som ett av världens bästa chip. Att det verkligen nu är färdigt för serieproduktion. Och första kunden har börjat rulla ut i England. Så att, imponerande tre nyheter måste jag säga. Den här smakbiten på Fortune 100-bolaget, går det att säga någonting om hur mycket det kan vara värt i framtiden? Tyvärr inte. Det är jättehemligt och tuffa NDA runt det där. Vi får inte ens säga vem de är då. Men det är nog en av de mest spännande bolag som finns skulle jag säga att få jobba med. Mm. En sak som du inte nämnde med samarbeten som jag har luskat fram är ett samarbete med Blue Wireless och Fujikura. Vad innebär det? Det är två viktiga partners för oss som vi har jobbat med i flera år nu faktiskt. Blue Wireless då, det är ett bolag i England, i Bristol, som gör mjukvara och hårdvara runt modem då, som sitter i de här basstationerna. Och som kopplar ihop dem med vår RF-teknik. Så de är viktiga i det hänseendet. Och sen Fujikura då, de gör själva antenntekniken som används. Och det är ett stort bolag, 55 000 anställda i Japan som samarbetar och nu har vi då gått ihop och ska ha en stor show i Mobile World Congress med massa demos och allt möjligt här under slutet av februari månad. All right. Då har vi Fujikura på ena sidan, det är ett japanskt bolag, och så har vi Blue Wireless som är i England. Mm. Jag tänker lite geopolitiskt så har det varit väldigt tumultartat på börsmarknaderna. Vi har USA och Kina framförallt. Har ni märkt av det här? Ja, tyvärr har vi ju drabbats lite då. Det påverkade ju det här kvartalet bland annat. Det är ju så att vi säljer produkter i Kina och Indien då inom fiber till hemmet produkter. Och det var en kund i Kina som vi skulle börjat med Q2 i samband med det så att säga kriget mellan Trump och Kina. Så vi påverkades en hel del av det då att vi inte kunde få ut produkterna. Och det har slagit en del nu då i både omsättning och faktiskt nedskrivningar på produkter som vi har haft i lager på grund av att vi inte kan få sålt dem där borta. Okej, och folk sitter bara på händerna och väntar på att det ska bli klart. Är det oro eller hur yttrar det sig? Ja, i alla fall i den delen. Jag skulle säga att det är så här att kunderna till de här bolagen då, som de är ju väldigt noga med vem som är deras leverantör förstås. Och man kanske inte vill ingå nya avtal när man är osäker på om man får leverera. Amerikanerna står ju bakom och levererar komponenter till de här kinesiska bolagen. Om de bolagen inte får komponenter, ja då vill ingen köpa deras produkter. Så att det är ett litet moment 22 som inträffar. Mm. Ja, vi får se hur det utvecklas helt enkelt. Absolut. Om vi snackar mer mål så letade jag upp här innan att ni har tidigare sagt att målet under 2019 är att nå till stora listan, Stockholmsbörsen. Är det fortfarande tanken? Vi jobbar på så fort vi hinner. Inte säkert att vi hinner hela vägen fram innan årsskiftet. Men vi kommer komma med mer information om det runt våra bolagsstämma här i maj också. Var vi befinner oss i processen. All right. Och om vi fortsätter på samma mål, prognoser och så vidare. Jag vet att prognoserna för 5G-marknaden är att växa ganska kraftigt. En siffra som dyker upp i mitt huvud är 84% per år. Mm. Det finns också prognoser på marknaden om just de här hyperscale datacentermarknaden, att den ska växa väldigt kraftigt. Mm. Vad har ni för mål? Ja, om man tittar på de här marknaderna, de marknader du nämnde, det är våra två huvudmarknader. Och det som är roligt då är att det är marknader med stark tillväxt då, och vi sitter med produkter som är bra och som är precis på väg ut. Nackdelen med 5G-marknaden är ju att den är ny och ung och på väg att startas upp. Så att vi har en viss utmaning i att liksom, det är inte riktigt där ännu. Vi är framme med produkterna men nu börjar marknaden växa. Så det vi kallar för olicensierad 5G. Det börjar nu under 2019 och växa en del. Sen 5G i sig själv 2020. Så det är det vi har sagt att då kommer saker hända. Vi har inte gått ut med någon direkt prognos men
det är klart att om marknaden växer mycket, då vill vi växa mycket också. Och hur ser det ut hittills i år då? Ja, i år har vi då, på grund av ett lite sämre kvartal i Q4, så har vi inte vuxit mer än 12% då på bruttoomsättningen. Vilket är lägre än vad vi hade kanske hoppats på. Men samtidigt så har vi faktiskt stängt massa nya affärer och vi har skapat nya kunder. Så att i det här huvudchippet inom 5G har vi nu 9 stycken kunder som håller på att designa in och göra produkter då som vi hoppas ska ge effekt längre fram. Mm. Slutligen, om man är aktieägare och tittar in på det här, kan du nämna några viktiga händelser inför kommande datum? Ja, det som vi pratar mycket om nu, det är ju Mobile World Congress då, där vi tillsammans med Fujikura och Blue Wireless ska göra en stor show faktiskt. Det är det största vi har gjort hittills. Vi ska ha ett bås på 72 kvadratmeter. Så att det blir jättekul, massa demos, och där brukar vi kunna träffa upp emot en 30 kunder varje år och ha möten då under 4 dagar. Så att det kommer bli viktigt. Får vi uppdateringar löpande då, eller när kan ja, vi har faktiskt försökt titta på det om vi skulle kunna skicka lite videos och göra ett sådant saker. Men sen brukar vi skriva en blogg efteråt och sammanfatta eventet. Sen har vi då inom fiberdelen då ett event i San Diego, tror jag det är, OCF då, som är en av de största mässorna där. Det händer också i början på mars då. Mm. Så de två tillsammans är ofta det som skapar nästa fas i nya kunder, om man säger så. Jag förstår. Anders, tack så mycket för att du kom hit. Tack så hemskt mycket. Kul att vara här.